Du lyssnar på 2021 års sista avsnitt av Strukturpodden Klart. Det är jag som är David Stjernholm och idag handlar det om hur du kan se till att du får svar på tal i mejlen. Men först, nu är det väldigt snart jul och det är få arbetsdagar kvar, vilket bland annat återspeglas i att många kunder hör av sig till mig nu för att hinna boka föreläsning med mig till deras kick-off i januari. Planerar också du ett sånt möte med dina medarbetare efter nyåret och vill att jag kommer att dela med mig av strukturknep på ett lättsamt och konkret sätt, mejla mig nu. Jag jobbar ända fram till den 22 december. Adressen är som du vet david Du skickar mail men får du svar? Det vet du inte på förhand. Vissa mejl är inte så viktigt att du får respons på, medan du när det gäller andra är väldigt mån om att du får svar. Hör du inte av mottagaren på ett tag vill du följa upp och höra vad den har att säga om det som du har skickat. Men det blir en hel del mejl om dagarna och veckorna, så hur ska du hålla koll på vilka mejl du ännu inte fått svar på? Här är tre idéer på sätt som jag har stött på. Ja. Du sätter en röd uppföljningsflagga på mejlet du skickat i Outlook. I samband med att du sätter flaggan kan du också ange när du ska följa upp att du fått svar. Du kan välja denna vecka, nästa vecka eller ett specifikt datum. I sökmappen för uppföljning så ser du sedan alla mejl du flaggat för uppföljning som du ännu inte fått svar på. B. Du vill inte använda flaggan eftersom du använder flaggfunktionen för att automatiskt skapa att göra-uppgifter i Microsoft To-Do av mejl som innebär att du ska göra något som du inte gör direkt. Istället lägger du mejlen du vill hålla koll på i en särskild mapp som du tittar igenom varje dag eller någon gång i veckan, varefter du följer upp dem du skulle vilja ha fått svar på vid det här laget. Under en period så lät jag en mejlregel flytta alla mejl jag skickade som innehöll ett frågetecken till en särskild uppföljningsmapp. Frågade jag något så vill jag ha svar, tänkte jag. Eller C, du skapar en att göra-uppgift baserad på mejlet som innebär att du, om du ännu inte fått svar, ska kontakta mottagaren igen. Det är så jag gör, för på så vis kan jag i att göra-listan få en helhetsbild av allt som ska göras i ett projekt. Dels sånt som jag ska göra, dels sånt jag väntar på från andra, till exempel svar på mejl som jag har skickat. Att göra uppgiften kan du sätta förfallodatum på så att du i precis rätt läge blir varse att du borde ha fått det svar du väntar på. Gör så här. Har du ännu inte gjort det, bestäm dig för ett sätt att lätt hålla koll på att du får svar på de viktiga mejl som du skickat. Det kan vara något av de sätt jag föreslagit här eller ett helt annat. Testa det nya sättet ett par veckor och utvärdera sen. Du kan till exempel fråga dig, gjorde det här att du lättare kan hålla koll på att du får svar än förut? Är sättet enkelt nog att använda så att det inte tar onödigt med tid från dina viktigaste uppgifter? Om du skulle förbättra sättet ett snäpp, vad skulle du ändra på då? För om du har ett sätt att hålla koll på att du får svar på de viktigaste mejlen slipper du ha i bakhuvudet funderingar på om du har fått svar eller inte. Även om du skickar mängder av mejl kan du lita på att du har koll utan särskilt mycket ansträngning. Är inte det modellen, så säg! Har du något helt annat sätt att hålla koll på att du får svar på mail som du har skickat? Skriv till mig och berätta. Du når mig på david.stiernholm.com precis som vanligt. Du behöver inte flagga mailet till mig. Du behöver inte lägga det i en särskild mapp eller skapa en att göra-uppgift av det. Jag svarar. Hedersord. Med detta podcastavsnitt så avrundar jag 2021 och tar en i mitt tycke välförtjänt julledighet. Jag hoppas att också du får tillfälle att rekreera dig riktigt ordentligt till dess vi hörs igen, måndagen den 10 januari. God jul så länge!